Hjärtligt välkomna på KOs höstmöte år 2020 som vi firar digitalt. Mer än någonsin behöver vi nu uppmuntra varann och bli styrkta av det liv och det ljus som Jesus ger oss. Tema för årets höstmöte är en framtid och ett hopp. Och vi ville knyta ihop det här KOs 100-årsjubileumsår med ett sånt här tema. Så vi blickar framåt. Hoppet inför framtiden. Och tema visar sig passa perfekt för den situation vi befinner oss idag i vår värld. Gud har en framtid och ett hopp för oss. För dig och för mig. För vår rörelse. För vår kyrka. Och för vår värld. Ja, det ser dystert ut. Och ja, vi är trötta. På en långt utdragen pandemi som vi inte ännu kan se slutet på. Och när vi pratar om hoppet så betyder det inte att vi ska förneka de faktum vi möter. Och bara naivt intala oss själv till en optimistisk livshållning. Nej, det hopp som Jesus erbjuder är mycket mer. Det är handfast och det är verkligt. Och det ger oss kraft för vår vardag. Det hopp Jesus ger drar oss ur passiviteten och kallar oss till ett liv i aktiv och jordnära, vardagsnära kärlek. Hoppet håller oss flytande, styrkar oss, ger oss fasthet och ny kraft. Och därför vill vi erbjuda det här programmet. Även om det är digitalt och vi inte kan träffas, så vill vi tro att det här ska bli till uppmuntran, till tröst, till glädje och få ingjuta mera mod och hopp i oss var och en. Det blir bibelundervisning med Gustav Björkstrand, en andakt med Alarik Måd och så ännu ett festtal med hoppet inför framtiden tillsammans med Gustav Björkstrand. Och så vill jag samtidigt passa på att påminna er om möjligheten att bidra till KOs framtid genom månadsgåvan. Via den kanalen har vi också på gång med en jubileumskampanj eftersom KO fyller 100 år. Och du kan komma med och gratulera Förbundet kyrkans ungdom och stödja oss och hjälpa oss till en framtid 100 år till, minst, genom den här månadsgåvan. Insamlingens uppgifter hittar du på vår hemsida kyrkansungdom.fi och vill du göra det snabbt och få det gjort så är MobilePay-numret 24901. Tack för att du är med. Må Gud välsigna vårt höstmöte och styrka oss alla i hoppet för framtiden.